Vad kan enpartistaten Kina lära av den svenska modellen? En hel del verkar det som. Lokalpolitiker och tjänstemän från olika delar av Kina har den senaste tiden kommit på besök för att lära sig om stadsplanering, äldreomsorg och om den svenska modellen. Aktuellt har följt med en grupp kinesiska politiker på besök i Karlstad. En liten delegation från ett stort land. De fem besökarna kommer från staden Nanjing, där det bor över 6 miljoner människor. Nu är de på besök i lilla Karlstad med 82 000 invånare. Speciellt när man är imponerad av det svenska välfärdssystemet. Det är någonting som är känt över hela världen, och så likväl i Kina naturligtvis. Karlstad är en regionhuvudstad i Värmland. Delegationen består av politiker och tjänstemän, och de är här för att lära sig mer om den svenska samhällsmodellen.从瑞典的发展中间呢，学到一些这个成功的经验。用于我们中国的发展，因为我们中国现在，现在呢，我们社会的发展。如果有社区建设管理方面的，老人活动中心、文化、体育建设方面比较有意义、有价值的，我们会有兴趣的。也就是我们经常讲的，我们中国正在提出来建设和谐的社会。那么在这一方面呢，我觉得。 Rydian har många förhållanden att vi kan ta med. Relationerna med Kina blomstrar. Inte bästa. Här är bara några av de orter som har utbyte med Kina och får besök av liknande delegationer som i Karlstad. Och på de flesta håll så ökar utbytet och besökarna blir fler och fler. Vi känner att Rydian har lämnat en intryck. 我的感觉是森林中有城市，城市中有森林，这是值得我们中国很好的学习的。 Ja, just svenskt öarbete är något som många av de kinesiska besökarna är intresserade av. Desto svårare är det att prata om ämnen som mänskliga rättigheter eller jämställdhet. De är mer intresserade av miljöteknik än jämställdhet kanske, men vi jobbar ju med att försöka få med, göra en balans där så att man får med båda. Paul Dixelius jobbar för Sveriges kommuners och landstings biståndsorganisation Sala Ida. Mycket med just besökare från Kina. Och han säger att han är överraskad över hur kritiska delegaterna ändå vågar vara mot det systemet. Vi har ju varit förvånade över hur pass nyfikna och öppet nyfikna de har varit på just demokrati och bland annat varit intresserade av valfrågor tekniskt, hur vi går tillväga med just att införa val och sånt. Det är svårt att veta vilka avtryck som besöken i väst får i slutändan, men visst finns det tecken på att även ledningen blickar mot norra Europa. Vi finns med som ett land som är lite intressant att diskutera, och när de i höstas fattade beslut om att de skulle bygga vad de kallar för ett harmoniskt samhälle. Då fanns det uttryckliga referenser i samband med det beslutet till Norden och till Sverige, uttryckligen till Sverige. Vad vill då Karlstad kommun få ut av besöket? Ja, i första hand så hoppas man på intäkter och affärskontakter. Och kanske kan även Karlstad lära sig något Nanjing. Nanan Lundin, du är nationalekonom, född i Kina. Hur stort är Sverigeintresset i Kina, skulle du säga? Det har blivit mycket större under de senaste 3-5 åren. Jag skulle vilja säga att man var redan mycket intresserad av ABBA på 80-talet och Ericsson Nokia på 90-talet. Men det var ganska nyligen som man insåg att de är inte amerikanska eller japanska, utan de kommer från ett litet land från Sverige och Finland. Vi såg här flera olika delegationer kommer hit. Du väntar själv på att ta emot två olika delegationer. Det ena ska komma hit och studera innovationsundersökningsmetod. Det vill säga, hur kan man mäta innovationsperformance hos olika företag. Det andra ska studera e-governance. Det vill säga hur man använder IT-tekniken att göra statsförvaltningen mer effektivt. Och är det här myndighetspersoner, alltså tjänstemän, politiker och så som kommer hit? Jo, det är mycket positiv utveckling som jag ser som att äntligen de här kontakterna mellan Sverige och Kina har förflyttat från
fina middag och förhandlingsbord till vardagliga arbete som har en stor betydelse för ömsesidig förståelse. Men vadå, vad menar du? När kineser kom hit tidigare på delegationer så var det mest... Ja, de kom turister, hit för att titta. Det var, ja, turister och, ja. Och liksom så. Men nu kommer de hit för att verkligen göra ett jobb? Eller? De har väldigt mycket frågeställningar. De talar om vad de är intresserade av och vad som de vill studera från Sverige. Och så visar också vad som kan vara intressant för Sverige också i Kina. Men vad är intressant för kineserna här i Sverige? Det var från den svenska modellen som vi pratade om tidigare. Det är på grund av att först att det påbörjar en paradigmskift i den kinesiska ekonomin tillväxt. Det vill säga att man har insett att den kinesiska ekonomin kan inte fortsätta växa på bekostnad av miljön och energi och andra naturresurser. Utan Kina vill skapa ett miljömedvetet och innovationorienterat näringslivet. Och Kina vill också etablera kinesiska multinationella företag som kan konkurrera på den globala marknaden. I det här sammanhanget då plötsligt blir Sverige en självklar förebild. I Kina, jag menar, det är ju fortfarande en diktatur, en partistat, gått från kommunism till någonting som liknar kapitalism väldigt fort. Mm. Och då har ju den sociala tryggheten försvunnit väldigt snabbt. Kommer den svenska modellen någonstans in där också? Ja, oh, exakt. Eftersom Kina söker partner inte bara på grund av teknisk utveckling, utan man vill också söka en alternativ social modellen. Kina har genomgått en väldigt stor omvandling från, som du sa, att en väldigt hård studieplanekonomi fram till en väldigt ekonomi som till stor del präglas av råkapitalismen. Samtidigt att många har förlorat den sociala skyddsnät. Så mot denna bakgrund att den nordiska modellen blir mycket intressant, för att när man har misslyckats med två viktiga reformer inom sjukvården och högre utbildning. Tack så mycket för att du kom. Nu under